Genom åren här i det här programmet så har jag träffat så många människor som har berättat sina historier. Och vi på redaktionen sitter ibland och funderar, vad hände sen? Och det är också så vi har döpt vårt tema den här veckan, vad hände sen? Vi träffade, och ni såg säkert många av er, han kallades då för Sveriges yngsta pappa, 14 år gammal Pontus, som tillsammans med Fanny fick barn. Och då besökte de oss som Sveriges yngsta föräldrar. Och nu sitter lilla Melanie här och har dansat så fint till vår vignettmusik. Välkomna hit alla tre. Tack så mycket. Det här är ju uppmärksammat, för ni är verkligen väldigt unga och du är den yngsta, tror jag, i Sverige. Men hur har det varit? Alltså, jag tycker inte det har varit så farligt faktiskt. Nej. Alltså, man har ju fått mycket så här kritik över att jag har varit så ung och Fanny. Alltså, båda vi har varit så unga, men annars har det bara varit bra. Det var aldrig någon tvekan för er om att ni skulle, behålla Melanie eller inte? Nej. Redan från början så ville båda behålla, eftersom jag hade så... Jag skulle inte klara av en abort. Nej. För det första. Ja, så såg du ut. Du är min ponny. Hej, Melanie. Välkommen hit. Nu är du, hur gammal är du nu? 4. 4 år är det, ja. Och välkomna hit också Pontus. Tackar. Rosenborg och Fanny Ståhl, som har blivit 4-5 år äldre. 16, ja, 5 år äldre. Ja. Ja, och mer har ni också, en annan viktig person, nämligen Melanies mormor. Petra Sutton, välkomna. För ni är ett kollektiv nu, ni bor tillsammans allihopa. Ja, hur många bor hemma hos dig? 9. Är det 9? 9, du var tvungen att tänka efter. Förut var det 11. Ja. Men ni hänger ihop och ni fortsätter att hålla ihop. För då bodde du, tror jag, inte... Ni bodde inte ihop då? Nej, då bodde jag Bonnäs fortfarande. Ja. Du var 13 år när ni träffades. Mm. Och Fanny var... 15. Ja. Redan då så var det många som undrade, hur kommer det här gå? Mm. Eller hur? Mm. Nu fyller jag 19. Nu fyller du 19, en gammal person. Vad skulle du, om vi börjar med dig som var så väldigt ung? Hur är livet nu? Ja, det är lite annorlunda än vad jag trodde. Jag tänkte... Det har ju gått många år nu liksom. Mm. Det var liksom snart 5 år sedan vi fick reda på att Fanny var gravid. Mm. Så att... Och det var ju aldrig någon tvekan om att ni skulle... behålla Fanny, så var det inte, eller Fanny har fått syn, eller Melanie har fått syn på någonting. Sig själv, tror jag, va? Har det? Ja. Fanny, du måste också berätta hur livet är nu, de här åren som har varit. Ja, det har ju gått väldigt bra, tycker jag. Mm. Alltså, mamma har ju hjälpt till mycket. Vi får bo hemma hos henne. Och, ja. Det gjorde du från början. Ja. Och så träffades ni, du åkte ner från Borlänge, var det så? Bollnäs. Bollnäs var det, just det. Åkte ner och ni försökte ändå ses rätt mycket. Ja. Men när, sen flyttade du Pontus in där? Ja, precis. Hur, när var det då? Jag kommer inte ihåg. 2 år sedan kanske. Ja. Hur är Pontus då som pappa? Bra. Är han bra? Ja. På vilket sätt är han bra? Sen det blir ju... Man blir ju bra pappa till det barn man får. Alltså, han kanske inte skulle vara bra pappa till något annat barn. Men just Melanie så är han det... Han har tränat liksom, nu. Ja, det blir ju liksom, man lär sig. Mm. Och hur tycker du att det har varit då? Att få barn så tidigt, för du var ju också väldigt ung. Du var ju alltså 15? 16. 16 var det, just det. Mm. Ja, det har ju gått bra. Utan mamma skulle vi inte klara det. Nej, kan jag ju säga. För du, det intressanta med dig är ju, Petra, att du har ju ganska små barn hemma själv. Mm. Hur gamla är de då? Den minsta är 10. Ja. Och sen har jag en 12-åring också. Ja. Och sen är det mer 16 och en 18-åring till. Så vad är din relation till Melanie till exempel? Den är nog väldigt nära. Nära? Ja. Jag har ju väldigt svårt att se ett liv utan henne. Alltså, så att det är du och jag, eller hur, Melanie? Mellan, som det har blivit. Precis. Men det är också så att det är inte många år emellan så får vi säga, Melanie och din yngsta. Nej, nej, det är det inte. Det blir som syskon nästan. De är som syskon. Men du, det är rätt tufft att ha så många hemma.
Ja, fast, och så har det alltid varit. Ja, så har det alltid varit. Alltså, vi har alltid varit många, känns det som. Så att för oss är det ju jättenormalt att vara så. Men ni två då, är det inte så att ni också längtar efter att flytta hur bra ni än har det och bli en egen familj? Ja. Det gör ni? Ja, så är det ju. Det blir ju fortfarande, vi, i alla fall så jag tycker, är att man känner sig som ett barn eftersom jag bor med min mamma. Mm. Och då har jag en mamma som bestämmer över mig. Så det känns liksom hur kan det se ut då? Ja, men typ så här, går jag disken? Eller om jag gör något fel med Melanie så kan mamma säga till och bara nej, gör inte så. Eller. Ja. Så, jag blir fortfarande bestämd över. Ja. Får du bita dig tungan ibland, Petra? Ja, absolut. Det får jag göra. Fast jag tycker jag backar massor. Fast ibland så, ja. Det är inte så konstigt att du faller in i den där rollen. Ja. Hur ser det ut med utbildning och så? För det vet jag har varit ett problem. Att det kom ett barn mitt i, vad blev det? Du var 14 och gick i åttan, va? Du gick i åttan. Mm. Vad hände för dig? Jag hoppade av i mitten av ettan nu på gymnasiet. Mm. Varför gjorde du det då? Jag vet inte, det blev han för mycket. Han valde fel linje skulle jag säga. Ja, det tror jag också. Det var för svårt för mig. Så var det väldigt mycket. Jag flyttade ju liksom hit, började gymnasiet här lite. Så blev det väldigt för mycket. Då började jag jobba istället. Och tänkte att jag skulle plugga senare. Och nu jobbar jag heltid på ett lager. Mm. Och så jag planerar på att jobba, eller vet du, plugga sen. Du ska plugga sen, ja. Men har det varit konstigt i ditt fall, vi börjar med dig, att du har kompisar som lever ett helt annat liv än vad du gör? Ja, det har det väl. Sen har jag ändå haft tid att vara med dem. Mm. Du går ut och har ditt eget liv också. Ja, jag har lärt att känna väldigt många här i Stockholm nu. Mm. När jag har jobbat. Mm. Hur ser relationen ut till Fanny då? Den är fortfarande exakt som den har varit förut, tycker jag. Kärleken i ditt liv? Ja. Hoppas på många år till. Ja. Fanny, hur var det för dig då? För att där blev det också tufft med gymnasiet. Ja. Då var du gravid och så födde du barn under den här tiden. Ja, jag hoppade ju då av när jag blev gravid med henne på grund av... Ja, jag mådde illa och jag klarade inte av liksom att gå upp så tidigt. Mm. Sen så när hon blev ett så började hon på förskolan. Och då blev det mycket... Alltså då började jag gymnasiet igen då. Och då blev det mycket med henne för hon blev sjuk hela tiden. Eftersom alla... Typ som man blir när man går på dagis. Ja, så hela första halvåret var typ i princip sjuk. Och jag började vara hemma med henne för hon ville inte ha någon annan med sig än mig. Så det blev mycket frånvaro. Men jag pluggade på hemma. Liksom, alla och tyckte ämnen. Att ändå att du hade ambitionen att klara av det här. Ja, precis. Och det, liksom, jag frågade mina lärare hur det gick. Och de tyckte att det gick jättebra. Och de såg inga problem med det eftersom jag fortfarande pluggade hemma. Men sen så fick jag ett möte med rektor och mentor där de sa att de skulle prata om mina betyg. Och det första de säger till mig är att jag inte kan gå kvar på grund av att jag inte kommer kunna klara gymnasiet. Och då visste de ändå hur ditt situation såg ut? Ja, och de hade liksom, som liksom mina lärare i mina ämnen, de sa liksom att det är inget problem alls. Vad kände du då? Jag blev besviken för att jag hade pratat med min mentor om att hur det står till. Mm. Hon förstod helt, för hon hade ju också haft barn och sånt. Så hon fattade. Men ändå så valde du att låta dem påverka dig så mycket så att du slutade? Alltså jag satt ju och grät och verkligen bad om att få gå kvar. Hon hade ju börjat bli frisk igen, så hon var ju inte sjuk. Och då sa jag, det kommer inte bli frånvaro på samma sätt. Och det liksom... Jag ser inget problem med det. Men de bara, nej, du kan inte. Det går inte, du kommer inte klara det. Och du får inte börja nästa år heller om du vill ha en ny chans. För att det är konstigt om en 98 går med 01 år. Oj. Så jag fick ingen chans alls. Hur reagerade du då som mamma, Petra? Jag har varit nog rätt chockad. Så. Du var chockad? Ja. För att det var inte så mycket jag kunde göra då heller. Eftersom Melanie var rätt mammig. Så att jag kunde inte ta henne heller. Nej. Utan hon grät ju bara. Sjukt barn och mammig, det är ju... Men att Fanny får ett sånt besked, det var ju ett hårt besked. Ja, det var ett hårt besked. För jag var ju inte heller med då. För jag tänkte att det var ju bara ett vanligt samtal. Ja. Hon var ju ändå över 18, så jag behöver inte vara med. Men Fanny, du valde då att sluta?
Mm, för de sa att om jag skulle vilja gå kvar så skulle jag de skulle ändå skicka ut mig då i slutet då av terminen. Så jag hade ingen chans då. Nu då? Det här är, hur länge sedan är det här? Vad var det? Nu är väl också runt 2 år sedan. 2 år sedan. Ja, vad har du för ambitioner nu då? Det är ju inte kört. Nej, jag har ju fått ett jobb. Mm. Så jag har ett jobb. Än så länge tills... Och sen så vill vi ju flytta hemifrån. Mm. Sen när vi har fixat det så tänker vi liksom att vi vill plugga vidare så att vi liksom har utbildning och så. Hur har de här åren varit med Melanie? Hon verkar väldigt tillfreds. Mm. Du verkar tycka om livet, Melanie. Det är en stor fråga. Men du gillar det, ser det ut som jag. Har hon varit lätt att ha? Ja, alltså som bebis var ju jättebra. Ja. Sen så har ju alla trots åldrar kommit och på hennes förskola säger de att hon beter sig som en 5-åring och inte en 4-åring. Så hon ligger ju lite före liksom. Hur gör du med kompisar och sådär då? För att de lever ju ett helt annat liv än vad du gör. Ja, alltså om jag ska vara ärlig så har jag inte så jättemånga. Alltså det är typ de från min barndomskompisar. Mm. Från första början som jag har kvar. Jag har liksom inte kvar några från skola eller så. Nej. För jag antar att de tyckte att det blev för konstigt. Typ. Och har du lidit av det? Ja, alltså jag tycker det är tråkigt. Men jag kan inte, alltså där i början, jag kan inte tvinga dem att vara med en bebis liksom. Mm. Försöker ni växla så att ni kan gå ut och vara med, och skaffa er kompisar också? Ja, det gör vi. Mm. Sen, vi får ju turas om och vara liksom, så att en helg kanske han får gå ut och dricka eller umgås med kompisar liksom. Mm. Någon annan får jag liksom göra det och... Vad känner du inför, ni träffades, han var bara 13 år och du var 15. Vad har du också den här känslan av att det är ni? Ja, jag skulle, alltså, så jag känner att jag kan inte se mig själv med någon annan Pontus, det känns bara konstigt. Mm. Och även om jag kan sitta där och ibland bara... Alltså, man känner ju så ibland att... Åh gud, jag orkar inte. Och sen så bara... Fast, nej. Ja. Det finns ingen annan jag vill vara med heller. Så känner ni båda. Ja. Mm. Petra, vad tänker du när du fick reda på att din dotter... Bara så ung skulle bli mamma helt enkelt? Bli mamma, ja. Jag sa det till henne att... Jag önskar att jag kunde stå och jubla över att jag är jätteglad att jag ska bli mormor. Ja. Men just nu gör jag inte det. Nej. För att du har hela livet framför dig. Mm. Det var så jag sa. Eller hur? Ja. Mm. Och jag tycker att du ska tänka efter ordentligt. Mm. För att ett liv med barn är inte en dans på rosor. Det är inte bara rosenrött och gulligt. Liksom. Men hur du än väljer att göra så finns jag. Mm. Jag kommer att stötta dig oavsett. Hur tycker du de här åren blev då? Du har ju haft dem väldigt nära in på dig. Jo, de har blivit bra. Visst, och ibland är det liksom nedgångar och man går varann på nerverna. Mm. Det är ju så. De är ju sin familj. Mm. I min familj. Mm. Är det ju. Och det blir ju liksom... Men det är väl svårt att tänka att du inte skulle ha varit mormor till den här lilla? Nej, nu går det inte. Det är, hon är en av oss. Mm. Alla dagar i veckan. Mellan, tycker du det var roligt att vara på tv? Ja. Sitter dina kompisar och tittar, tror du? Ja. Ska du vinka till någon då? Du kan bara vinka. Ska du säga hej till någon? Mm. Ja. Hörrni, lycka till verkligen. Och tack så mycket. Lycka till både med lägenhet och studier och jobb och sånt som för livet till. Och Melanie verkar klara sig helt utmärkt. Mm. Tack för att du kom också, Petra. Tack.